Det finns en hel del att säga om andningen. Men en sak är säker, att i alla fall vad jag tror och vad senaste forskning också visar, det är att vi kan på ganska kort stund komma från ett tillstånd till ett annat bara genom att andas. Är det inte fantastiskt? Tänk om vi skulle få alla legitimerade psykologer, läkare, sjukvården att istället för att bara skriva ut en massa piller ta till sig de här, den nyaste forskningen, de här insikterna om andningens betydelse. Vi omsätter luften består av kväve, syrgas och lite ädelgaser också, och så andas vi ut koldioxid. Och det här omsätter vi och det här påverkar hela vårt system. Ända ner på cellnivå. Det här är ju ingen medicinsk rocket science, utan det här vet alla som har läst lite medicin, lite friskvård. Att mitokondrierna, vårt cellens kärnkraftverk, lever på nutrition och syrgas, näring och syrgas. Och näring, det får vi ju från maten. Och syrgasen, det får vi från luften vi andas. Så andas vi mer, så får vi mer energi, mår bättre, vi kan gå från ett tillstånd till ett annat på nolltid. En hälsning till sjukvården.